Hej allesammans och välkomna till första delen kan man säga i min nya Let's Play eh, Stadsliv. Eh, I den här delen så eh, gör jag de två systrarna som jag kommer spela i den här Let's Playen. Eh, de heter systrarna Pal, eh, Vera och Milla. Eh, och, eh, det är två unga vuxna som jag tänker precis har flyttat hemifrån jag ville ha någonting som var en kontrast till min andra Let's Play där vi har fokuserat mer på generationsspelande och vi som ni kanske vet, om ni följer den så är vi där i början på 1900-talet vid det här laget så det är en lite annan tidsepok och därför kommer den här nya Let's Playen som jag kommer köra samtidigt vara väldigt annorlunda mot för den första. Och Det känns roligt. I min Decades Challenge, som jag älskar att spela, så spelar jag efter någon annans regler och det är ganska många regler att följa och ja, som sagt, den fokuserar mycket på generationsspelande och så där. Och i den här Let's Play så är det bara att hitta på allt eftersom. Jag har inga regler överhuvudtaget utan har väl en lös plan vad som kommer hända, men målet med den här Let's Playen är att utforska San Mai eh, i Stadsliv och eh, alla nya eh, delar av spelet och eh, göra det, bara ja, försöka arbeta de här systrarna upp genom, eh, genom San Mai olika kvarter. Så att Jag har flyttat in dem i en lägenhet i det billigaste kvarteret och sen kommer vi försöka arbeta oss upp genom karriären. Det kommer inte vara särskilt mycket familjeliv och sånt i den här eh, let's playen. Här har vi den första systern, hon heter eh, Vera. Eh, jag ville att de skulle se ut lite grann som två fashionistas, eller typiska Instagram-tjejer på något vis. Så att, eh, vi kör den första nu, hon är lite eh, lite mer chict klädd, kan man säga. Eh, gillar enkla kläder, skjorta, eh, byxor, lite raka linjer, hon har rak lugg eh, och sådana saker. Jag har gett henne den nya ambitionen som är att upptäcka Selma Shuno och eh, sen har hon fått lite olika egenskaper. Vi har att hon är matälskare och oflörtig, som också är en ny egenskap. Det betyder att hon inte tycker om, att, hon tycker inte om romantiska interaktioner ute bland andra och blir inte romantisk särskilt lätt, eller flörtig särskilt lätt. Rött, läpp, rött läppstift, såklart, ska hon ha. Jag älskar rött läppstift. Jag har inte haft chansen att ha smink på någon av mina simmar i min andra Let's Play, så äntligen kan jag ge dem lite sån här, ähm, ja, lite här... Lite ja, stil, helt enkelt. De, de har inte haft chansen att ha någon riktig klädstil ännu i den andra. Här är Veras syster, äh, Milla. Äh, hon är lite mer free spirit, kan man säga. Hon... Har mycket mer bohemisk stil. Eh, hon är väl en lite, lite mer rastlös sim på något vis eh, så eh, hon kommer inte satsa lika stenhårt på karriären som sin syster. Eh, Vera vill bli eh, matkritiker eh, medan Milla här då, eh, antagligen kanske kommer testa lite olika jobb och eh, sysselsättningar och, och sådär. Eh, innan hon kanske hittar rätt så småningom. Jag vill inte säga för mycket, men de skiljer sig ganska mycket åt stilmässigt men är ändå bästa vänner såklart. <laughs> Och, ja, lite tatueringar ska hon ha såklart. Jag hade lite svårt att välja tatuering på hennes högra arm. vänstra satt som en smäck, men den har var lite svårare. De här byxorna satt i stilen, jag älskar de här byxorna, så de satte stilen lite grann från första början. Och Det var ganska lätt att pinpointa hennes, hennes stil faktiskt. Jag hade en klar bild av hur jag ville att Vera stil skulle vara, och sen när jag satt och liksom kollade runt och testade olika kläder så hade jag ganska svårt för att få till den. Liksom. Men eh, Milla var betydligt enklare, det finns jättemycket som man kan använda om man vill ha lite bohemisk eh, ja, bohemisk rockig stil kanske man kan säga att hon har. Eh, så att, ja, det var inte riktigt lika klurigt för henne Hon är en partyprisse, hon gillar att dansa och hon är vegetarian, vilket också är en ny egenskap Där såg ni att jag gav Vera egenskapen materialistisk och Milla har också en egenskap som jag inte har testat ännu och det är, jag kommer inte ihåg vad den heter, men att hon har svårt att få binda sig, hon tröttnar fort på ett och samma jobb och relationer och sådär. Så det är en egenskap som ska bli väldigt rolig att utforska, för jag har aldrig spelat den förut. Jag försökte ge dem lite nya egenskaper och sånt som jag inte har testat tidigare. Nu är jag tillbaka på Vera, jag ska ge hennes, henne, hennes andra vardagsstil. Gud, jag är så glad över att jag har startat den här Let's Play, för nu kan, kan jag liksom ha möjlighet att göra lite makeovers och sådär då och då och inte köra samma kläder hela tiden som jag har gjort i den andra. Så jag gillar att de har lite olika fokus, de kanske kan attrahera lite olika tittare också, jag vet inte. Jag ville jätte, jättegärna använda den här skinnjackan i någon, ja, i någon variant, men jag hade så himla svårt att hitta ett par byxor eller så som passade till så att jag blev tvungen att ta bort den. Och ni kommer nog se mig bråka med den där jackan i någon till av hennes stilar men jag fick inte till det. Jag ska testa igen för jag gillar den i alla olika färger och varianter. så Jag hoppas att jag ska kunna hitta någonting som funkar. Men som sagt, det kommer bli en del makeovers och så, där, så småningom så att det finns ju gott om tillfällen att försöka använda den. Så, vi har gjort tre av hennes stilar, vi går in på fjärde. Jag tror att de har fem var Det kan ha stannat vid fyra, men jag tror att de fick fem var Så att de har betydligt mer kläder än familjen Jansdotter Den här toppen gillar jag, jag undrar om jag körde på den eller om jag tog någonting annat, nej nu har jag bestämt mig för byxorna Ja, just det! Det är den här, ja. Röda byxor och krämfärgad topp blir det här. Jag spelade in den här Skapa en sim för typ en vecka sedan, så jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg alla, alla outfits och sånt som de har fått. Vilket är ganska bra. Det jag inte att överraska sig själv ibland. Så, solglasögon eller inte? Jag gillar inte att de inte liksom kan ta av sig solglasögonen eller så när de Eh, väl har de i en outfit, så jag är inte så jätteförtjust i att eh, använda solglasögon faktiskt, i The sims. Jag vill att de ska kunna liksom, skjuta upp dem på huvudet eller ta av dem eh, när de går hus till exempel. Men ah, ja, jag tror att eh, Milla får en outfit med solglasögon i alla fall. De här systrarna tänker jag har eh, lite indiskt påbrå, så de har varsin eh, fin klädsel med den här indiska klänningen. Um, och Sen har de också, tror jag, varsin fin klädsel uh, med en, ja, en annan sorts klänning helt enkelt. Uh, men jag älskar den här klänningen, den är så otroligt fin. Jag älskar det här lilla blänket uh, när de rör sig. Just det, nu går jag runt och testar olika, olika klänningar till den där frisyren som jag hittade. Uh, och Det fick bli den här svart svartblänkande uh, klänningen med cutouts över höfterna. Jag vet inte om ni han ser att jag gjorde den traditionella eller den indiska klänningen med en, en frisyr som är lite dragen över axeln också som finklädsel nummer två. Det gick ganska fort. Den här träningsoutfiten älskar jag, men hon får två såklart, så en vit och en mörk rosa. Bara lite krångel och försöka hitta något linne som passar till. Sovkläder, inget konstigt för hennes del tror jag. T-shirt och boxers blev det väl här. Mm, mm, mm. Ja, Jag ser verkligen fram emot... Jag har spelat in första delen i Let's Playen. så den kommer publiceras alldeles strax så kör vi på sen i lite högre takt. Jag har inte hunnit spela in så mycket den senaste veckan för jag har haft annat för mig, men nu är jag ledig några dagar och kan förhoppningsvis hinna spela lite mer. Så, vi är på festkläder. Jag försöker återigen med skinnjackan, men det gick inget bra den där gången heller. Här kommer jag inte alls ihåg vad jag valde faktiskt. En crop top och ett par byxor med glitter i sidorna, blev det det? Nej. Byxorna och den toppen ja, som jag försökte använda tidigare på vardagsklädsel. Jag älskar att leka med smink på de här två. Um, Vera har lite mer klassisk sminkstil, eyeliner och rött läppstift oftast. Och, um, uh, Milla kan ha lite precis vad som helst nästan. Um, mycket ögonskugga, glitter och alla möjliga färger på läpparna och så, där, så att de har lite olika stil vilket jag gillar. Jag älskar ju smink, eh, Så att eh, fast jag har lite, varit lite lat för egen del den senaste tiden. Inte riktigt tagit mig tid. då. Eh, Men jag älskar att leka med smink, det är det roligaste som finns när man kan skapa liksom vilken stil som helst från ett helt blankt ansikte. Jag tycker det är jätteroligt. Så, hon fick en till outfit eh, och har vi en sån här festklädsel också? Det känns som att jag har minnesförlust, jag minns ingenting. Eh, det finns många fina byxor nu eh, bland damkläderna i The Sims. Jag älskar dem! Eh, jag älskar alla sådana här som har lite hög midja och som är smala ner till. De är väldigt användbara, väldigt snygga passar ihop med många olika sorters toppar. Och så där, så att jag, jag är verkligen förtjust i dem. Jag försöker hålla henne till frisyrer med lugg, men jag har gett henne ett par stycken där jag tänker att hon har dragit undan luggen. Och sen... Milla hon kommer byta hårfärg och frisyr eh, betydligt oftare, eh, så hon eh, kommer förändra sig ganska mycket. Och hon börjar med ljuslila hår och jag kände efter att jag var klar med henne att oj, det, det blev liksom lite... Eh, hon blev lite väl lik Ametist i Deligresses eh, Barbie Let's Play och det med den liksom, stilen och det lila håret. Eh, och Det var inte alls meningen när jag gjorde det med henne, det var bara någonting som slog mig efteråt att eh, just med den där frisyren så blev hon ganska lik. Men hon kommer ändra frisyr, som sagt, eh, ganska ofta och så, där, så att jag tänker att det är lugnt. Okej! Okay. Eh, den här toppen älskar jag, jag har aldrig använt den förut. Um, och Med de jeansen och botsen så tyckte jag att den här outfiten blev riktigt nice. Faktiskt. Jag älskar också den här ögonskuggan med mycket glitter i. Hon har också en hel del här sjalar och turbaner av olika slag. Um, jag älskar de här tjejerna. De är, deras stilar är inspirerade lite grann av två olika svenska um, sociala mediekändisar som har haft, eller de har, eh, stora bloggar och stora instagramkonton. Eh, ni kan väl gissa vilka de är inspirerade av, så ska vi se om, om stilen eh, påminner tillräckligt mycket om dem för att ni ska lista ut det. Ni kan väl gissa, så får vi se <laughs> om någon har rätt. Eh, sen är jag nyfiken på att veta vilken av dessa två som, som är er favorit stilmässigt och vad ni tycker om dem. Så... Eh, Lämna en kommentar om vad ni, om vad ni tycker helt enkelt så, och kanske om vad ni vill att, att de ska hitta på under den här playen. Jag har inte utforskat San Mai Chuno alls sedan det kom ut förra veckan eftersom jag har varit så upptagen med annat så att, det ska verkligen bli jätteskoj att testa de olika delarna av staden och säkert ha, om ni har stadsliv så har ni garanterat upptäckt betydligt mer än mig, så att, eh, kom gärna med tips på vad man kan göra och vad ni vill se i den här lättplayen. Så där, jag är på hennes andra finklädsel, ni såg att hon fick den eh, ljuslila varianten av den här indiska klänningen och sen fick hon också en mörkrad, eh, lite bohemisk, långklänning. Nu är jag på hennes träningskläder, älskar de här byxorna med broderiet har väntat på att få använda dem och nu äntligen får jag göra det. Pyjamas. Vi hoppar raskt in i finkläder som hon kommer få två olika outfits. Den här klänningen är lite speciell. Jag gillar den samtidigt som det är väldigt, väldigt mycket som händer. Det är liksom vid kjol, massa mönster, Cutouts. Men ja. jag tycker det funkar väldigt bra på henne och självklart ska hon ha den här broderade klänningen. Självklart! Det är så mycket Milla och jag har liksom baserat hennes stil ganska mycket bara på att hon ska få använda den här klänningen, jag älskar den! Så att, um, givetvis ska hon ha den. Sen har vi en liten baddräkt med turban till. Och uh, ja, Sen ska jag bara gå in och fixa deras röster och gångstil, och sådär så ska vi ta en titt på, på lite screenshots i slutet. Jag laddar upp den här filmen nu och så kommer jag göra färdigt eh, del 1, kan man väl säga, då, av, av den här displayen eh, på en gång så att den kommer förhoppningsvis inom några timmar efter denna om inte söndagen tar slut innan, innan jag är färdig. Eh, men förhoppningsvis kommer den komma direkt så kan vi köra på. Och Jag har också ett, ett husbygge på gång, bara så ni vet. Eh, enligt en av eh, era önskemål, så att det kommer också till veckan förhoppningsvis. Man, det är mycket på gång just nu, jag hinner inte riktigt med allting jag vill göra. oh femte vardagsoutfiten! Jag älskar den här outfiten, det är absolut min favorit. Eh, med den där fisktröjan och de gula blommiga byxorna. Eh, så himla second, ha second hand-aktig eh, Ja, bara rolig, jag älskar den! så där jag håller på... Det går väldigt fort när de går sådär. Här har vi Veras lite olika screenshots på henne, olika outfits. Finkläder och en festklänning, jag älskar den här på henne, den är verkligen hennes stil. Och så Millas lite olika outfits. Så... Ja, men vi säger väl så helt enkelt, så får ni hålla utkik lite senare ikväll eller tidigt måndag morgon efter nä nästa del. Vi ses, hejdå!